kolla här! Nu jävlar! Yes! Det var jättebra fester. Riktigt skönt. Är det ett nytt PB på gång in här kanske? Ja, men det är nu. Ja, den är fin. Jättefin. Fy fan, vad härligt. Ja, hur känns det? Ja, den är jättefin. Ja, det var fint. Bravo. Fy fan, vilket as det här är. Jag tror att det gick på en på en annan. Så här kändes det absolut inte. Jag måste stå bättre här. Har du leken här medan jag har in? Ja, det är fan det sista jag gör idag. Så. Jag är helt färdig. Kolla. Fredrik, ta det. Fredrik, glöm Fredrik att ta det. Fredan. Titta, kolla här! Nu jävlar! Nu är det grejen! Maxell pirkar till folket. Det är okej, tror inte färgen är sen. Han köper sin, vi köper blå. Nej, jag skiter i vilket, det bara det verkar vara. Ja, han kan inte ha ett jävla mög. Det är big fish, han. Of course, your same red wine, huh? Fan vad roligt. Grattis. Ja, fan vad roligt. Yes! Grattis. Fy fan vad gott. Nej, det var rejält. Ja, men det. Hotell, hotell. Åh, fy fan. Det är nog tack. Fy fan. Kör den här låten igen då. Nu är vi inne på snart en och en halv timme. Fighten. Det är bra. Det är bra jobbat. Gå back. Men det är touch and lead och det är liksom... Den är godkänd.
Oh,